mushering and do them down. Quattro, but early old. Quattro, but early old. There's whiskey in the Ja! Snyggt! Jävlar! Vad kallt! Ta handduken in i bilen. Ja! Gasa på! Ja! Yes! Det är något. Satan vad det går fort. Jävlar. Sänk! Jag ser något som är det. Nej, han har fått för sig att han ska fixera här nere hela tiden. Där, då är det man verkligen tillbaka. Kan det vara planetens snabbaste bil?
Steffe! Nej, det var inte Steffe. Eine Pinne. Ich habe die Kamera auf einen Pinne. Also, es gibt hier in unsere Audi, wir haben die Marke her und es ist eine V8, sehr stark, sehr gut. Ja. Qualitätsauto. Ah, ja, also. We're out in the bush today. We're gonna do some sick ass skates. Sick ass. It's gonna be sick ass. Vad kan gå fel? Liksom? Jävlar vad liten burkan är. Och så tumme upp, då ska du öka. Den kommer förbi.
Fan, hur är det att sladda med fyrhjulsdrift egentligen? Det är bara att den